together, and you know that I'm right. Why do you play with my heart? Why do you play with my mind? Said we'll be forever, said it never die. How could you love me, leave me, and never say goodbye? Varsågod, Anders Bagge. Bore. Jag blev så jäkla glad när jag läste att du skulle göra just Boys to Men. Därför att både som Boys to Men, Luther Vandross eller James Ingram, så har du exakt samma grundton i rösten. Och du är väldigt ung, men jag bara ser det. Med år på nacken så kommer du kunna sjunga exakt lika bra som dem. Så det här borde ju blivit en walk in the park. Det fanns ett enda problem ikväll, och det är att du valt en för hög tonart, så att det blir lite gällt och det ligger lite under i pitch. Men du får ett jäkla plus för första versen, men det är frängarna var gnälliga. Du kan bättre än sådär, Borg. Och du vet att jag kan vad jag gör. Borg, jag vill bara agera ut en sak med dig först av allting. Det viktigaste är att Borg är Borg, inte att Borg lyckas som artist. Det är viktigt att man inte hänger upp sitt liv på det här, utan att man hänger upp sin karriär på det här. Och det är två helt olika saker. För sen är det så att det inte alls säkert att man lyckas med karriären, och då måste man kunna ett annat liv att falla tillbaka på. Jag vill bara säga det med en gång, för jag trodde att det här skulle vara en homerun för dig. Det blev inte det. Du måste fortfarande jobba på dynamiken. Du kör fullt ställen i bryggan och så vräker du på allt orkade frängen. Och då blir inte jag berörd. Det är som det står någon stor motor och pumpar där borta. En kille som är på gym eller sitter och skiter på toaletten. Nej, men han räcker det. Var det lugnt nu? Det räcker det. Känslan. Okej, det räcker. I think he gets the point. Ja, nu är du där. Du är frustrerad och arg och behöver åka hem. Borg, så här är det. Vet du vad? Den här låten, jag tyckte du gjorde den stundtals. Stundtals så gjorde du den här låten väldigt, väldigt bra. Sen är det dock lite som Anders säger, har du valt en lägre tonart så är det en liten homerun för att du hade träffat tonerna. För att just i versen och allt det här, det lät bra, men i refrängerna så blev det lite som man sitter och sträcker på sig och hoppas att du ska nå. Men du är på rätt väg. Välj rätt tonart nästa gång bara. Och kritik är bra att ta till sig. Det behöver inte betyda the end of the world. Nej.